Då har vi C-uppgiften och här är subtraktion igen. 11 artondelar subtraherat med 5 artondelar. Jag sätter på ett gemensamt bråkstreck. 11 subtraherat med 5. Så sen har jag nämnaren här, så skriver jag 18. Så 11 artondelar subtraherat med 5 stycken artondelar. Det blir 11 subtraherat med 5 som är 6 stycken artondelar på det där sättet. Här så ser jag att 6 stycken artondelar, både 6an och 18, är jämna tal. Alltså går de att dela med 2, båda 2. Så jag kan förkorta täljaren med 2 och jag kan förkorta nämnaren med 2. Gör jag det så får jag följande. 6 delat med 2, det är 3. 18 delat med 2, det är 9. 3 och 9, både 3 och 9 går att dela med 3. Så jag delar med 3 där, delar med 3 där. Så där, 3 delat med 3, det går en gång. Och 9 delat med 3, det går 3 gånger. Så svaret i C, det är 1/3.